och London motorcykelbilder. I ishockey nu, i elitserien igår så möttes AIK och Djurgården och Djurgården vann med 4-1. Mycket beroende på Djurgårdens målvakt Rolf Riddervall som vi hälsar välkommen hit. Tack så mycket. Du verkar vara i stor form. Ja, jag spelade bra igår men tidigare i elitserien har jag spelat sämre. Vad beror det på att du har lossnat just nu då? Jag hade mycket att göra igår. I tidigare matcher så har de andra lagen kontrat och skjutit väldigt lite så att... Och sen plus dålig form också, så då blir det så. Vi ska, du och jag och alla ni andra, titta på några matchsekvenser. Så ska ni få se vilka räddningar som Rolf gör här. Det är AIK svart som spelar åt vänster och ni ser Rolf Riddervall i Djurgårdsmålet i vitt och rött. Där var det bökigt framför buren. Ja, det är trångt i elitserien och det märker man väl mer om man är på isen eller står precis bakom. Här får en AIK ensam mot dig. Ja. Det var en liten tursam räddning idag kanske. Och det kommer strax en AIK till. Här. Ja, den tar jag plockhandsken. Också tursam kan man säga. Men är det lite tidigt på isen. Ska inte det där vara mål egentligen? Jo, egentligen. Men som sagt, det går ganska fort även för utespelarna. Så att det är nog svårt för dem också. Mer AIK och mer Rolf Riddervall. Där var det klubban som var i vägen. Ja. Du hade ett väldigt stöd utav Djurgårdsklacken, hejarklacken på läktaren. Ja, det betyder väldigt mycket. Och det har jag även haft när jag spelade lite sämre och det ska man ha ett stort plus för. Där var det farten igen. Slajsade heter det ner och så tog den där pucken. Ja, det kanske man kan kallas för. Ja. Vi ska väl se ett mål också. Ett Djurgårdsmål blir det väl då för att det var ju Djurgården som vann med 4-1. Det är Håkan Eriksson som får pucken där och så klipper han till. Och det betyder 3-1 och så vann då Djurgården så småningom med 4-1. Ja, Djurgården är bra just nu. Ja, vi har spelat hyfsad ishockey och tagit mycket poäng. Hämtat in, vi har legat under med 3-0 och så vidare och ändå hämtat upp och lyckats vinna. Vi har ju egentligen tagit hit för att du ska på stryk nu. Ja, just det. Du ska få möta i ishockeyspelet, nämligen en svensk mästare som heter Göran Agdur. Välkommen du också. Mm. Ishockeyspelet, ja. Hur länge har du hållit på? Ja, jag har hållit på sedan jag var liten grabb. Jag spelade riktig ishockey. Så ibland så du vet, träffades man kamrater och så spelar man lite hockeyspel istället för att lira riktigt. Och... Det roliga med det är att du egentligen är musiker. Ja, just det. Hör det ihop på något vis? Ja, det gör det. Man har ju motoriken och det är fingrarna man arbetar med här också. Så att det gäller att vara snabb också och ha en överblick. Det... Kan inte du visa oss något knep hur det går till nu innan matchen går igång? Gör någon kombination så här. Här kan man ju gå bakom målen på en vänsterute, högerute, center till exempel. Du, nu påstår jag det att du måste ju lätt vinna över Rolf Riddervall. Men han verkar duktig. Jag spelade lite grann innan här och han verkar mycket bra tycker jag. Inga reservationer du. Vinner du lätt? Ja, vi får se. Det finns inga lätta matcher va? Man vet aldrig, man kan aldrig sitta och slipa in någonting innan utan det beror på motståndaren vad man kan göra. Nu blir det match, nu tar jag pucken här. Och så trycker jag på den här. Två gånger. Och då ska jag tuta. Det gör det. Och så släpper jag pucken på 5. Här. Det är alltså Rolf Riddervall som har gult och blått. Och matchen ska vara i 2 minuter och 30 sekunder. Nu ska vi se vad svenske mästaren i ishockeyspel, Göran Agdur, kan hitta på. Ja, 1-0. Det var en dragning, ja. Och det var redan som gick på den. Trycker vi här igen och så släpper vi pucken. Den där pucken var ju nästan inne men den studsade ut och det räknas inte det ska ni veta. Den måste ligga still där inne ja. Ja. Rolf Riddervall har ännu inte skott på mål.
Där var det nära. Ja, Rolfs bjuder ju ganska bra motstånd. Ja, han är väldigt duktig tycker jag. Där försökte de ett långskott. Ja, man kan försöka spela tillbaka till backarna också så att de blir med i spelet. Alltså inte bara går över centern hela tiden utan man breddar spelet så här. Och sen går man fram. Där har du. 2-0. Mycket vackert kombinationsspel från vänster forwarden och utåt. Och så trycker vi på knappen och så ska det låta fyra pip, va? Och sen, ja, där kommer pucken i spel. Men det går aldrig att fila in liksom kombinationen, utan det beror på vad riddaren gör här nu. Alltså, ja, vad gör du? Ja, vad gör du för någonting? Ja, jag vet inte. Det här var andra grejer än att stå i Djurgårdskassen. Nu! Skott ifrån riddaren, från långt håll, långt utanför. Och så mål. Ja, Göran. Säg något, Rolf. Ja, jag har inte så mycket att säga, jag tycker. Han är värre än AIK-arna, va? Ja, verkligen. Gå fort. Du kan inte gå ner på isen så där elegant. Nej. Här. Man kan inte lägga ner i hörnet och maska, men det har man väl ingen. Det var farlig styrning där. Det är 4-0. Det är ju hemskt. Vilken utklassning som är på gång. Kan du inte få ett tröstmål, Rolf? Det känns. Ja, det gör det. Och där är nu matchen slut. Ja. Och det blev alltså... Tack, det är bra spel. Samma. Tack ska ni ha bägge två för att vi kom hit. Tack för uppvisningen. Ja. Och lycka till i Djurgårdsmål i fortsättningen. Nu ska...